Ska se om vi kan ta lite trav här borta. Tänkte just fråga vad jag var någonstans, men nu känner jag mig. Pappa väntar säkert på oss, vi skyndas lite. Bra, Brandon, du är duktig. Ska vi dra den här borta sen? Ska bara komma förbi de här resterna. Det finns sådana kontakter i spår. Jag vet inte, det blir nog ingen galopp. Ska vi se.